välkommen. Nej men lägg av. Han lurar upp mig för uppförsbacka. Ja. Det är skitjobbigt att gå upp hit. Ja, det var det faktiskt. Idag är man med kameran för en gångs skull. Så ingen kackig mobilkvalitet längre. Det är så här man blir influencer. Vad är planerna idag då? Mer än att vara skitsnabb. Vi ska till chokladbollar. Jag försökte få med mig Kevin men det gick inte. Han är fast med brittor. Packat. Jag har hittat svensk godis. Jag tror att det är en gul. Andreas, kan du läsa utan dum? Ja. Vi försöker hitta delikata bollar till Elin. Det är väldigt svårt. Nej, men varför är det Silja? Och Katja. Jag vill ju hitta den här isbergen. Den här är jätteäcklig. Nej, men nu... Jo, att det är riktigt så här pappagodis. Andreas, knickeboll. Lite såhär knickeboll. Kan inte vi ha sånt där julbak? Men har de varma koppen åt dig? Det är frågan. Nej, brunsås. Kantarellsås. Nämen. Lyckonsoppa. Typ spil. Lingongrovan. Lingongrona. Kalle har färdat sig en lång väg idag. Det blir ingen delikat att bolla. Jakten fortsätter. Du, det här är nog det enda vi... Det är det närmaste vi kan hitta delikat att bolla. Ja. Jag tror inget annat ställe kommer ha delikat att bolla. Vad sa du? Var ska vi nu då? Jag vet inte. Jag tror det brinner någonstans, va? Då kör vi. Adde köpte en Trocadero. Ja. Du köpte... Smash? Jag köpte tyrkisk piber. Har man inte fått grape för svenska igen? Nej, men det var ju bara kul. Men nu ska vi ha picknick. Ja. Andreas, vad drömmer du ser ut? Det är palmer och allting i bakgrunden. Ja. Wow. Helt underbart. Ja, håller med dig. Har du kort leken? Nej. Sluta, stopp it. Oh my god. Du ska jättemycket. Jag hade bara tänkt att sitta där och snurra ett tag. Vi ska spela kort. Vi måste hitta ett bra bord för kortet. Fantastiskt. Elias, kolla vad fina ser ut. Det ser ut som att du har skolavslutning. Ska sjunga Ida sommarvisor. Och nu så sjunga sommaren är här. Den plockar blommor och grejer. Ja. Ah. Nej, men jag stack mig på någonting. Jag vill åka hem. Mamma. Jag har många flygbiljetter om du åkte hem. It's the... Ja! Vad ska du göra? Jaha, ja. Mm. Här kan det ju gå nu. Det slutar alltid så här. Det blir alltid sån här shit show för mig. Det är min tur va? Kolla in de här höga korten. Nej, men vänta. Nej! Oh! Oh! Ah, ja. Jag vann. Jag har köpt indisk mat. Känner mig lite äventyrlig, va? Jag tror att det är mätt. Ja. Det slottar, va?
på bord. Nej! Nej, fuck. How's it going? Hur känns det att vara här då? Full. Det är full. Jag har sagt det förut, det enda man gör är att dricka och promenera. Helt rätt alltså. Har du gjort något mer än att dricka och promenera? Det är exakt det jag har gjort. Exakt. Nu mår man bra. I'm here to introduce myself. My name is Michael. I'm a sophisticated chap. Not that I mentioned it, but yes, I'm vegan. Vegan rum and coke. An inside job. She's wrong on a booze the next day, yeah. American. The Irish party. What the fuck is happening? This is yours. Yeah, it's mine. Say hello to him.